Det vet ju du. Kan du säga pappa vad det heter? Vi ska till Jamp. Jamp. Vi ska hoppa. Du måste berätta vem som är bakom kameran. Jappas! Hello! Fjolkoppa. Ja, fjolkoppa. Det blir kul. Tänk om det är jättetråkigt där då. Nej. Ska du berätta vad det är för någonting? Det är som en inomhuspark där man kan hoppa, gå balansgång, klättra och sen kan vi knuffa Rasmus lite. Det är väl ganska bra. Ska vi kolla vart mamma och Giggo är då, om vi kan åka? Tappade du en tand? Nej. Vad var det då? Snus. Det är ingen snus. Nej, det är ingen snus. Giggo, kom och säg hej! Ska du säga hej? Ja, säg hej då. Hej, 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 hej! Ska du också hoppa? Oj, oj, vilken gropa. Håller du på att öva? Klätterapa. Tänk om det finns klätterapa. Kan du se vad jag kan? Nej, nej, nej. Ta på en fota. Du kommer dö. Det är blött. Nej, nej, nej. Mellanvariant. En riktigt gubbhopp. Nej, men jag vart ju rädd i sista sekund. Men kan du sätta hem då? Nej. Du måste ju hoppa igen på fota. Kan inte du det där så suger du? Ja, fast det där var inte så. Du är lång. Du är ju längre än mig. Ja, det är det. Oj! Också. Och sen ser jag ett monster bakom dig. Mamma, jag ser mig här. Här är det parken. Välkomna. Jo, det här är studsmatten. Man hoppar i vatten. Är det sant? Hallå? Det går åt fel håll. Här ligger det. Vi kan leka. Kolla. Men du har ju tygskor. Men de ska inte bli blöta nu. Och så betalar ni till mig. Mamma, det är ingen studsmatta. Va? Är det ingen studsmatta? Det är plantpappa. Ja, där ska vi hoppa. Jag ser en bakom Volta. Det kan jag. Jo. Okej. Ja. Jag ska sluta jobba. Mamma, kolla. Jag har ju ryggproblem. Ja, klart. Nej, men sist jag hoppade, nej, det är faktiskt helt sant. Klart. Sist jag hoppade. Det var ju då jag fick. Tar du hand om mig när jag kommer till ryggen? Vad säger en pappa då? Nej, men gud, nej, jag kommer inte med. Kan du göra en gång till först? Bara, så. Det där är inte jämfota. Alltså, kan du testa att hoppa? Ja, det var ju du som skulle visa, ja, men, varför ska jag göra då? Du visade att du hoppar jämfota. Ja, men jag gjorde ju det, så. Det var jämfota, tack. Är det där jämfota? Så. Va? Hoppa då. Oj, det där är jämfota, alltså Giggo hoppar. Det där är jämfota. Ja, så kan man också göra. Det går bra. Vet du, man får aldrig sätta dig här på kanten, för man får bara hoppa därifrån. Det är bra. Det är inga problem. Tror du skulle åka mellan? Det går inte. Hämten slutar den inte. Ska vi ta oss den här? För det blir lite varmt. Oj, ja, så kan man se.
kanske gick lite snabbare. Kom igen då, det går på tid, det går på tid. Går det på tid? Ja, det går på tid. Du kör ju den svårare här. Vilken, finns det svår? Då hoppar du till den och sen till nätet. Jag ser det till den svåra. Men det här är ju omöjligt. Nej, men du måste du får ju börja med så här. Får jag det? Ja. Men varför gör inte du? Nej, men jag filmar. Ja. Det här kommer inte gå. Nej. Va? Får jag inte vara här nu? Nej, okej. Okay. Får jag vara här då? Nej. Där hej! Gunde Svan heter jag. Hej! Okej, okay, då börjar vi här borta. Sen springer du så här. Hoppar över den. Och sen är du på. Ett. Två. Tre. Snyggt Lunis! Över sista! Över här nu! Hoppa! Snyggt! Kom igen! Du stann! Och en till bara! Använd studsen! Och ta nyckeln! Och tillbaka! Bra Lunis! Kom igen! Och hoppa! Där ja! Kom igen! Ja! Hej, hej, hej! Och som vinstgrej ska mamma hoppa därifrån! Hon är grym på att klättra. Bra Lunis! Jävlar! Kom igen Lunis! Och den foten är upp ett steg. Bra! Där ja! Snyggt! Där ja! Jag håller dig, det är ingen fara. Fortsätt upp! Du kan hoppa ner till pappas famn. Fortsätt upp! Åh jävlar! Fan duktig det Lunis! Vi ser hon jävlar! Vi märkte det när vi var och röstade. Då fanns det klätterställningar där. Hon var så jävla, hon klarade typ varenda. Men då klättrar hon ännu mer, ja. Alltså dubbel. Då fick jag hålla, alltså jag nådde henne knappt. Det var sjukt faktiskt. Ska du också försöka? Ja. Okej, okay. Klara, färdiga, kör! Om vi börjar här, du tar den handen där. Det är ju Spiderman där. Ja, nu kör du lite fel taktik. Ja, det var lite fel taktik. Men det var inte riktigt att klättra. Du ser ut som Spider Pig i Simpsons. Har du inte sett Spider Pig? Han går på taket. Nu ska du bara filma för att jag failar. Kör nu då, kör nu då. Bra! Släpp mig. Lunis, jag tror att du kan. Håll ut armarna så här. Ska gå hoppa. Kom barn, jag ska titta på mamma och hoppa här. Så sätter vi oss och hejar. Kan ni säga hur jag ska ha landat då? Ryggen. Nacken. Ryggen eller rumpa. Kom igen! Jag kommer att bryta ryggen alltså. Jag ska hoppa, jag kommer att... Ja, kolla, ni är helt förstörd här. Okej, jag hoppar nu. Ja. Jag kommer att komma på nacken. Nej. Ja. Är det för att mamma inte hoppar? Är det där för att ja. Ja. Vill du att mamma ska hoppa? Ja, nu är det kaos här nere. Nu får du hoppa. Du hoppar på tre då. Nej, för du kommer stå kvar. Nej, det kommer jag inte alls det. Okej, jag skiter om du står kvar. Jag skiter om du står kvar. Vi hoppar ihop. Nej, men jag blir nästan mer nervös för mamma. Ska jag gå ner istället? Ja. Hoppa nu bara. Ja, gå ner. Ja, gå ner. Du har inte upp tiden. Ja, men du kan inte landa på fötterna. Jonna! Jag vågar inte på ryggen. Ja, en liten applåd för mamma. Åh, ja, mamma. Nu har hon hoppat. Ge mamma en kram.
Åh jävlar! Åh jävlar! Nu ska du få följa med oss på en upplevelse. Uh-huh. Vi ska avsluta den här bloggen med en gourmetmat. Ja, gourmetmat. Vår familj är lite udda. Så vi ska åka till Bauhaus, till Pölsemannen och äta röd korv. Vi har de danska generna i oss. Nej. Jonna är ju halvdansk. Nej, är du? Nej, fast jag tror att namnet Jonna är dansk. Nej, det är inte va? Vi hörs där. Vad ska vi göra nu? Gå och köpa korv. Och vad är det bästa på hela jorden? Gå och äta bären. Nej, vad är det bästa på hela jorden? Det är ju korv! Va? Hemma, leka hemma! Det är korv! Ja, Gugga har redan sprungit. Vad älskar vi mest på hela jorden, Linnéus? Lena har redan sprungit in. Ja, det, han älskar korv. Korv, Gugga, korv! Vi äter korv! Det är den här du ska smaka. Röda menyn. Två röda korvar, senap, ketchup, rostad lök, bröd och mos. Det sjuka är att ketchupen, den är inte en vanlig ketchup utan den är mycket röda. Tre röda menyer. Jag har bara två stycken. Ja, skönt, jag slipper. Ja, det är lugnt, det räcker med två. Ja, men här, du kommer ändå få smaka. Du får välja, antingen så tar du en ungersk hotdog eller en mexikansk. Ingen av det. Vi tar en ungersk hotdog också. Yes. Ja, okay. Och sen en singoma. Nej. Finns det något bättre än korv på jorden? Ska vi på tre skrika korv? Nej, inte skrika bara med två, tre. Korv! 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 Oj! Skål! Skål! Ja, det här är det. Heja korven! Heja korven! Jag kan inte äta det. Jo. Nej, det är starkt ser du. Ja, men starkt. Nej, jag tycker aldrig äta det. Det här är 10. Det där är jätte... Nej, nej, smaka i alla fall. Smaka! Men Rasmus! Tacksam. Vi kan inte avsluta bloggen utan att ha smakat på en ungersk. Nej, det är starkt. Jag spyr då. Nej, så stark är den. Jag spyr då. Lukta, mamma, lukta. Men. Nej. Den är jättestark. Du är inte med i vår familj längre. Nej, jag, det har du smakat den här? Åh, fy fan, vad stark kan, det var. Kan du smaka den här då? Med ja. Det där var ju bra. Ja, det är bra skick. Mm. Hej då, syns i nästa video. Ta hand om er. Rasmus ska säga sista grej. Jag älskar kurv. Yeah.